Hjälpa, jag vet. Nej, oh! Nej, allvarligt. Nu tänkte jag visa mina julklappar. Jag vet att det är lite sent att visa för det är nytt år och allt det där, men skitsamma. Så, ja, den här tröjan fick jag. Och så fick jag ett nattlinne, men den vet jag inte vad den är nu. Ja, men i den här så fick jag ett presentkort, Kicks. Yeah! Så. Och sen fick jag Nej, det där var lite fel. Så fick jag de här örhängena. Och mina bröder och deras kusiner. Och sen fick jag ett halsband. Och deras flickvänner menar. De glömde skriva på här. Eller där. Så här ser det ut. Ja, så. Sen fick jag på mamma och pappa. Jag fick ju fler filmer, men jag orkar inte ta med dem. Jag tar med dem nästa video. Oj. Ja, men NCS. Och det är säsong. Alltså jag har ju alla de andra säsongerna, så jag behöver inte säga. Men det är säsong 2, säsong 3 och sen säsong 4. Det var de som jag behövde, eller behövde, men ja, ni fattar. Sen har mamma och pappa. Och just det, katterna. Fick jag också. Nej, men ja, ni fattar säkert. Sen fick jag den här. Och mamma och pappa också. Och sen fick jag den här. Det är så här, det är som jag vet det. Fan vad dammig den är redan. Ja, men det är sån här stereo till iPhonen. Så man kan ladda den samtidigt och lyssna på musik också, eller vad man nu vill. Ja, och sen sist men inte minst så fick jag en sjukt skön tröja. Och det var min mammas. Så här ser den ut. Den är hur skön som helst. Och sen här bak står det så här. Vänta. Ja. Ja, ni ser inte. Men jag kan läsa ändå. Vi blir aldrig som er från stan. Förortsbarn. Den är så jävla bra. Och den är hur mjuk som helst och hur god som helst. Ska jag sätta på mig den? Och den kanske ser lite stor ut och så, men den är ändå jäkligt skön. Och ja. Sen var jag nog med, men jag... Nej. Men hoppas ni gillar den här videon och jag vet att det är lite flum flum. Nej men. Hej allihopa, nu tänkte jag visa mina julklappar. Jag vet att... Är du klar? Är du klar? Sluta gå. Hjälpa. Nu tänkte jag visa mina julklappar. Jag vet det lite.